Med trean i MX1-klassen för dagen efter två körda race. Det är Nygård, är det motorsport. Gratulerar låtsplatsen. 4 och 3 hiterna. Ja. Vad har du för målsättning att åka hit? Jag hoppas på att bli topp 3. Hoppas på att vara som jag alltid är på pallen och vara mot bra, men jag må bli bättre på starterna. Det är så? Ja. Det är många som är bättre på starterna. Ja, men jag måste verkligen. Ja. Det känns det som att, eller om du säger det själv, 3-4 hiterna, hur långt fram är det för att kunna ta en seger? Ja, jag tror att det har varit bättre än i starterna, så har det varit möjligt idag. Den sista hitet så var jag på topp 15, så det är svårt att göra. Absolut. Man får så stor lucka i första rundan. Och du har för avsikt att åka alla SM-tävlingar eller kan du åka internationellt? Jag åker alla SM. Åka SM? Ja, jag åker bara SM. Bara SM? Det får visst nå. Precis, ja, det låter bra. Vad säger du om Landskrona? Nej, jag tror det är roligt att åka Sanja. Tycker det är bättre än fart. Okej. Cykelmässigt idag. Har ni åkt mycket hoj innan dagens race? Ja, jag åkte ett par timmar veckan som var och före det så hade jag en månad fri. Okej. Vad gjorde du då? Jag arbetade sen. Okej. Ja, vad är det mest positiva med helgen för din del? Nej, mest positivt var sist dit fick jag inte kramp i armarna, men det var bra. Och du hade kramp i första? Ja, väldigt. Ja, på hela år. Och svårt att åka. Vad beror det på? Vad beror det på? Jag fick aldrig haft det förut, så... Okej. Jag tänkte att du hade åkt lite hoj och jobbat och sådär. Ja, kanske. Okej. Men bättre till andra, så då kan du släppa det. Ja. Tackar för det. Vi går vidare på dagens tvåa och segrare i sista hitet. Och grattis säger vi till Rickard Sandberg. Tack. Du, berätta nu, hur tänker du inför den här helgen? Med tanke till comeback. Så här är det. Jag var tvungen att sluta med cross i höstas på grund av att jag har så ont i min rygg. Och jag kände att jag vill inte förstöra mitt liv på grund av cross. Men när min pappa precis överlevde cancer i januari och han låg på sträckbänken i 4 dagar, så tänkte jag så här: om han kan överleva en cancer så kan jag åka cross. Och det gör vi. Så jag är så glad att jag vann, för den här segern är till han. Det är så det är. Jag hade som målsättning att vara topp 5 när jag kom hit. För jag älskar sand och vill vara på pallen alla sandtävlingar. Finspång vill jag vinna, för där är jag snabb. Att jag vinner här idag, det är helt sjukt. Det vår plan det här året var: jag kommer inte kunna träna lika mycket som jag gjort innan på grund av att jag arbetar fulltid. Så vill jag ner alla pengar vi har kvar på en motor som är brödtrimmad och en fjädring. För kan jag vara med i starterna så kan jag vara topp 3. Så det enda som jag har gjort i 2 veckors tid är att köra starter, så jag har bränt upp 5 lamellpaket. På kvalet igår tog jag starten. Första hitet strulade till det lite, men det andra hitet var 2 efter Kim. Så min plan höll. Bara att det blev mycket bättre än topp 5 i båda hiten. Första hitet var okej, alla var nöjda. Andra hitet kände att jag var stark och jag satte min snabbaste varvtid på sista varvet. Och jag körde om Rasmus Sjöberg på samma ställe. Så jag planerade för att det jag ska försöka ta Kim. Sen att han varvade i vägen hjälpte mig väldigt mycket bättre. Inte lätt ska jag säga, men det hjälpte till. Så vi vann. Så kan jag söka till min varvaren, gjorde det vi skulle göra. Berätta, nu var som sen mitt i hitet. Då var det ändå en bra bit fram till Kim, om man säger så. Men jag har inte kört med cross. Det är egentligen någonting. Jag har kört med dubbdäck. Jag var 2 veckor i Belgien. Jag jobbar. Jag hinner inte. Jag gör allting själv på grund av att jag vill ha det så. För jag är väldigt pedantisk. Jag väljer vem vi ska ha som fjädring. Jag väljer vad vi ska ha för däck. Så som en transport har jag kommit med ett utbud. Du får välja vad du vill. Jag står för. Så därför kan jag välja att plocka precis det bästa jag vill ha.
Och även MV med motor. Så här ska jag ha min hoj. Sen att det kostar lite mer, det får vi ta. Det har vi råd till. På så sätt så kunde jag vinna det. Så att jag själv är inte i den toppformen som jag har varit de andra åren. Men jag tycker mycket roligare att köra cross nu på grund av att jag ser fram emot det när jag jobbar. Det blir som nästan när man går i skolan, man längtar efter att köra cross. Jag tror det är det som gör att jag fortfarande kan köra snabbt. Om du säger så här, du sa till mig på den tidigare idag att du åker cross när du är bra idag i kroppen. Med tanke på att du har ändå utplåtat pallplatser, du har pratat topp 5 och sådana saker. Nu vinner du hela hitet här idag. Och alltså, den SM-tävling där du vaknar på söndagen och kommer ihåg, hur gör du då? Det får vi ta då. Men jag och mina föräldrar, det är vi som kör mitt team, Jocke Karlsson, Kawasaki. Vi är en familj. De vet om situationen och de vill ha mig. Så jag har sagt det till dem, jag kör för er om ni går med på mina förutsättningar. Har jag ont och känner att jag kör inte cross idag, då gör jag det. Men jag är tjurskallig så vi får ta den diskussionen när jag väl har ont. Idag hade jag inte ont och idag gick det bra. Så det med att jag sa att jag vilar mig i form, på sätt och vis så vilar jag mig i form för att inte ha ont när jag kör cross. Sen om jag har ont då kan jag stå över mina pass och försöka ladda så att jag mår bra när jag kör cross. Och därför har jag kul. Och vi tycker att det är jättekul att du är med på banan och drar igen. Och för mig som speaker eller ska i intervju eller i en presskonferens så är det ju jättebra. För man behöver bara säga nästan hej och så pratar du resten. Så det är jättebra. Det är kul att vara tillbaka också och det är därför vi saknar. Jag och min mamma och pappa har växt upp på en crossbana och det är så vi vill sluta hans liv också. Så vi gör det tillsammans och vi älskar det vi gör. Så det håller bra. Nej, han sitter hemma så han vet om att det är han är efter förutsättningar så han är inte kapabel att jobba med. Så. Men för mig själv så han är en kämpe så när varför det släppte för mig hit det var för att min gode vän Putte skrev på pitbollen att KM i Tranås och då släppte allting. Då kände jag shit, vi började ta in på Kim. Sen satt det bara flöt på några 4 dagar kvar. Sen måste Kim ha upp några missen. Det vet jag inte om själv. Pressen släppte, krampen släppte. Och det bara rullade på. Och jag fick min chans och jag tog den. Så jag är glad. Det låter bra. Tack så mycket för det. Tack själv. Serien idag efter 2 stycken andra platser. Det hade kunnat bli ingen vinst i sista också. Men det var 4 börjar kvar. Och det är som sagt att man är fortfarande lite för långt fram. Men vad säger du om hittarna? Nej, det är 2 bra starter och sen första racet fick jag säga till fram så att det kunde inte göra så mycket. Det var bara att försöka hänga på i början och sen när kampen kom så var det mest bara ligga med baka placering i mål. Och andra fick tua startningen och försökte dra så mycket jag kunde i början och sen fick jag en lucka som jag kunde hålla och sen när det kom kapp varvade så fick jag lite strul och försökte byta spår men fastnade i spåren istället. Och sen när Rickard kom i kapp så kände jag lite stressad och sen var det lite snöpligt på slutet så han fastnade bakom Eliasson där men det är sånt som händer och de har inte över i nacken men så är det. Hur gör du i den här säsongen? Du är också en sån förare som blandar internationellt och är ute mycket åker och sådana saker. Vad prioriterar du i år? Det prioriterar SM. Men det är inga som krockar med holländska så att jag får flyga ner emellan och köra. Nu är det lugnt på holländska så att nu är det bara full fokus på SM och köra. Hur känns kroppen? Du har haft lite smällare på åren? Ja, jag opererade mig för 5 månader sedan. Och jag drog ut på tiden så jag kunde börja köra för en månad sedan. Så det är lite tråkigt. Så jag känner mig hit när jag blir trött i axlar och rygg och sådär. Men jag måste köra mer hoj. Sen det kommer någon gång tillbaka. Har här inslutat som du har tänkt? Ja, jag förväntar. Jag gillar inte hårdbana alls. Men sen när regnet kom så
tycker jag. Det var toppen att det kom. För spår som man kunde ligga i. Och sen, ja, vi får se. Det blir Saxtorp och det är Larshamn. Men jag vet att Filip Bengtsson är snabb där nere i alla fall. Så det blir tufft. Ja. Ja, nu åker jag i alla fall härifrån med 44 poäng. Så. Och i topp efter 2 första heaten. Ja, det är första gången i topp i SM. Så det är lite kul. Det låter bra. Sista frågan var fram till Landskrona i veckan som kommer. Hur ser veckan ut? Ja, det blir ju ladda så mycket man kan och träna lite och jobba och får man se till Landskrona. Hur mycket hinner du jobba? Nej, jag försöker jobba så mycket som möjligt. Det kostar mycket den här sporten så att ja, nej. Jag börjar efter Saxtorp så börjar jag jobba hela tiden också. Så det blir lite tufft på träning, men det ska nog funka. Ja. Låter bra. Frågor? Johan Eliasson alltså, gjorde han inte köra på dig med någonting? Nej, utan det var, jag skrek på en kurva innan och sen skrek jag på rakan igen. Då, samtidigt som man tittar bakåt så svängde han vänster och där kom jag. Så att han gjorde ingen? Nej, det var ingen fult så. Han hade fått till spår där jag kunde åka av utsidan. Du sa när du kom in att han körde på mig. Nej, han stötte upp lite så. Men det var inte med fliten. Jag får be om ursäkt för jag var lite arg på honom. Det är racing, det är sånt som händer. Jag har gjort det också för andra. Jag tänkte bara smida ut det. Ja, nej det var inget. Jag tror inte det var något som den här kaosåker så i alla fall. Det är nog inga sådana fulspel. Nej, inga sådana fulspel. Det är bara Jocke Karlsson som håller på lite med tavlorna på raken. Men du, Emil, det här var väl det bästa 500 som du har gjort? Ja, jag har åkt ett före och det har varit 3 dagar. Båda hit. Ja, men det är gott. Fortsätter på. Kim, du glömde ju domen innan. Stegen. Ja, just det. Jag menar, jag var i topp totalt. Ja, men du vann väl totalt tävlingen? Ja, det gjorde det. Ja, det var rätt. Jag var där vinna. Men det var 16 år. Ja, just det. Det är inte 500 segrar någonsin. Ja, just det. När han ställde frågan till dig, då tänkte jag säga så här, du ursäktar att inte har vi något resultat när han samlar ihop allting. Jag hann inte säga det, så det är redan lite annorlunda så vi klarar det. Ja, det är gott. Det är bra gjort det bara. Ja. Det var allt.